0. Hej på er allihopa i Bingolotto-panelen. Jag vill tacka er för det engagemang som ni har lagt ner under hösten och våren vad det gäller Bingolotto. Ni har utfört ett excellent arbete och vi är mycket nöjda med det. Även om vi egentligen bara vill ha positiva svar. Positiva gensvar, det ligger mig varmt om hjärtat. Jag hoppas att ni jobbar vidare när vi jobbar vidare. Ha det gott. Tack för nu.